Bianca och Buster, ni tror väl på mig ordentligt, va? Men jag tror alltid på dig. Ja, vad bra. Det tycker jag då. Det är viktigt, ja. Hur är det så här, va? Vet du vad, Bianca och Buster? Om ni sätter er framför här tomten så får tomten prata lite. Det är en liten flicka till här som ville titta också. Nu måste ni lyssna på mig, jag har jättemycket att göra idag. Det är så här, mina tomtenissar har varit här och hjälpt till och det har varit helt...